Då kör vi vilket land hade den största fiskeflottan vad avser antal fartyg, tonnage äh, respektiv, respektive maskinkraft. Och Då tittar vi på antal fartyg här och då ser vi att den här biten av cirkeln är stört. Så EL, vad är det för någonting? EL är Grekland. Så vi har Grekland där och Grekland där. Så någon av de här två är ju rimliga. Och så sen då tittar vi på tonnage. Vem har vi där? Jo, där har vi den som är ES. Och vad är det då? Det är Spanien. Så då är det den. Ehm, så, och så tittar vi på maskinkraft, vilket som är störst där. Och då är det den där, IT, som är Italien. Så där har vi också Italien. Så svarsalternativet blir A här.